Då så, hej och välkomna till Freeride Tester. Vi har tagit oss till dalgången Engadin som har tillhörande 5 skidområden. Engadin är så mycket mer än de glammiga gatorna i Sankt Moritz. Och jag skulle faktiskt vilja se vart Henke Winstedt tog hem vinsten i FET-stoppet 2011. Vi har hoppat på liften och nu börjar dagen. Häng med! Verkligt fint här i Silva Plana. Idag har vi kommit upp på Corvatage skidområdet och nu står vi ut och kollar över toppen som ligger 3300 meter över havet. You found me. And a little rocky beginning, but then it'll open up. Yeah. Ja, det är lite tricky att komma ner här. Så vi åker en liten couloir här kan man säga. En ganska bred men ändå brant. 40 grader, eller vad sa jag, Moa? Ja, ungefär 40 grader. Så det är en del hoppande guidesvängar. Så det här. Fucking hard packs. Året med året. Ja, men där kanterna var lite finkänsligt. Ja, nu kör vi på här och försöker filma det här. Han har tagit över mitt reporterjobb och det är helt fantastiskt. Nu får ni verkligen den riktiga informationen från rätt person. You could go around the back and then you have another complete. That's 3,300 meters above sea level. It's always cold up here. Ultra steep, no fall zones and you have to time it right. Like to ski something extreme. If you fall, you die. Traverse to the left, drop. You have to either traverse back or ski all the way down up onto the first summit. And really easy access, just push in from the back. It's skiable, it doesn't look like it, but it is. At the top, it's more like 45 to 50 degrees. It's a hike up to rappel down. Good snow. Don't say too much secret because it's recorded. Här är det noga med att man inte åker för långt ner i skogen. Där är det naturskyddsområde. Det vi ska göra nu, det är att åka över den av skogen. Och sen katta ut i pisten lite innan den här vildzonen börjar. Måvärvik, skogsmulle! Top for watching, we skied down this couloir, came down here. Camera across here, came down here, and then if you take a hike up over this peak, come over here, that's the really long run where you can ski all the way down, make a little hike back up here, or even continue down all the way. Har haft lite otur med snöförhållandena och då tänkte vi att vi hittar på något annat istället. Och här kan man faktiskt åka sledge running. Så man tar en släde, tar sig upp på berget och åker ner i pisterna. Här kommer vårt tåg. Perfekt. Wow. Känns som att vi är på spåret. Gissa landet. De är kända för sin välproducerade ost.
Rickard har alltså fått en professionell egen slädförare. How do I steer? Okay. All right, yeah. How will we survive this? I don't get it. There's so much snow in my face. There's no way to break this thing. Oh, that's how you do it. More Maverick is coming in hot. Come on, break! Break! Again, into the wall. It's another wall! It's another wall! No, it's another wall! Oh, running! That's the technique! We got it! Oh, are you pros? How do you actually turn this thing and break? No! What the fuck is that technique? Don't go into me! No! Yeah, I'll catch you, boy! Oh no! Moa Wär, vi kan ta det här med Freer att testa lite för långt. I watched a couple of YouTube videos and I bought this this big kite and I thought I could try it. Nu är vi på väg att testa paragliding. Den här dalen slutar aldrig förvåna. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte var avundsjuk. Det här verkar sjukt fett. How the conditions guide? Not good. Was that everything? Nice, yeah, that's it. I have a lot of space. You okay this way? Good morning. Good What's morning. Då har vi satt oss i bilen och är på väg till Diabolessa, vilket är ett av de skidsystemen som finns här i Engadindalen. Inte en enda skidkompis i sikte. Men en orörd pist, det ser jag i alla fall. Diabolessa är ett område fyllt med glaciärer och höga berg. Högsta toppen ligger på 4000 meter. Och om vi ser över här på, mot Piz Palu, så är det perfekta insteget för den som vill börja lära sig om mountaineering och isklättring. Fostrande före i Alperna. What do you call this kind of snow in German? It would be a harsh. Harsh Scheißschnee? Yeah. Harsh Scheißschnee. Diabolessa sitter ihop med ett grannsystem som heter La Galbe. Och här ska vi få testa en couloir som heter Minor. Mm.
det är faktiskt helt sjukt att vi är helt ensamma på berget här. Lite varierande snöförhållanden här i Schweiz, så vi tänker att vi njuter av Alperna på ett annat sätt. Yeah. So much excited. Double camera action. Äpplet har aldrig smakat godare. Never been in a jacuzzi on this altitude before. 3000 levels. Yeah. From the hot tub to the cold tub. Nu ska vi ta oss ner i dalgången här nere som är täckt av glaciäris och åker till hela 9 km långt. Oh, hey. Hey, from the other side. From the old glacier height. Yeah, that was the glacier height 160 years ago. Vi är väl inne på kanske 1 kilometer ner och som vi ser här så ska vi ta oss ner i dalen. Och längre bort på kullen där borta kan vi se en hytta och den är öppen från februari till maj ungefär för lite mer vårturer och då kan man också äta mat och bo över. No way! Wow! Har vi tagit oss till isgrottan som ligger i slutet av glaciären på Diabolezza. Den är så blå isen. Det känns väldigt overkligt. Men på den färgen. Nu börjar vi komma ner här från den 9 km långa åket. Där vi kommer möta oss av både en restaurang och ett tåg tillbaka. Den här dalen slutar aldrig förvåna mig. Det finns verkligen allt att göra här. Och är man inte slut efter dagen, då är det bara att hoppa på nattaktiviteterna. Nu går vi och käkar mat, jag är så hungrig. Men det var 11 av 10. Så klockan är typ 7 och idag ska vi åka Henk Vincents gamla VFT och... Tjena! Jag har beställt kaffe åt dig. Fan vad fint. För en kvart sedan. Är du lika nervös som mig för vad vi ska göra nu? Jag är väldigt ung att tänka på det, så då känner jag inte annat. Vill du berätta vad vi ska göra då? Idag ska vi fira oss in i världstorsåket och åka Henke Winstedts gamla vinnaråk. Ja, jag är nervös. The rappel is just 1-2 minutes. 30 meters. You should say 200. The rappel is going to be very exposed. It's 200 meters, very serious. No! Connect you here. Make sure that everything is nice and tight. Så här får man ta sig ner om man ska komma till Freeride World Tour Face och då kör det här 2011. High five! Oj, när det börjar high five. Oh,
hörni, spännande. Freeride har testat Engadin skidområde. Jag måste säga att jag är lite besviken. Vi har inte sett så många pälskragar omkring. Men vad vi upplevt är friåkning i världsklass. Eller vad säger du, Rickard? Ja, Diavolessa, Diavosella, Diavolessa. Jag glömmer alltid vad det heter. Det var ju mitt favoritställe. Det finns mer av freeride-testar. Klicka här. Prenumerera för att se mer. Och för de höjdrädda så kanske inte det här är åket man borde testa sig på.